Expressen kan idag publicera exklusiva bilder från det första dyket vid det som kallas Östersjömysteriet. Det var meningen att dykare skulle få svar vad den oidentifierbara ringen på havsbotten i Östersjön var för något, men det blev precis tvärtom. Professionella dykare undersökte materialet och hittade något som de beskriver som svarta, nästan förkolnade bitar. Och dessutom hittades ett oförklarligt hål som går rätt igenom stenarna som utgör cirkeln. Vi försökte hitta svar, det var det därför. Det var därför vi inte är. Men vi fick bara ännu flera frågor. Sen så simmar vi vidare och hittar ytterligare några sådana här stencirklar, så kallar det. Där stenarna gick i formation. Senare dykningar så gick vi ner med släggan, slog bort de här bitarna, och då var de flatta, nästan förkolnade liksom stenbitarna. Det har vi tagit upp och lämnat till geologer, så det vet inte vi så mycket om. Men det kändes som förkolnad sten på något sätt. Vi ser också det sista vi gör på sista dyket, då ser vi ett hål som är 1,5 x 2,5 cm ungefär. Och som går rätt in i det här objektet på botten som utgör den här cirkeln. Vad det hålet leder vet vi inte, för det har vi ännu inte kunnat kontrollera. Så det tror en framtida dykningar utvisa. Det var den 11 juni förra året som dykargruppen gjorde det som kan vara en sensationell upptäckt. Av en slump upptäcktes den stora runda formationen på deras skannerskärmar när de letade efter vrak. Och trots att några av Sveriges främsta forskare inom marinarkeologi studerat materialet har ingen kunnat svara på vad som faktiskt finns på havsbotten. Nyheten om det mystiska fyndet spred sig som en löpeld och bland annat rapporterade amerikanska CNN om det som kom att kallas Östersjömysteriet. Och Stefan Hågeborn, som har över 20 års erfarenhet av undervattensfotografi och dykning, berättar för Expressen att han aldrig sett något liknande. Nej, absolut aldrig. Jag dyker kanske 300 dyk om året. Jag har gjort det här i 20 år nu. Och det är min huvudsakliga sysselsättning att dyka och utbilda dykare. Men nej, skulle jag säga aldrig. Inte på land, inte under vattnet. Det bara förbryllar både mig och alla andra på den här båten.